Du lyssnar till Expo-radion från Ransäters Dragspels Expo. Programmet just för dig som tycker om musik på dragspel. Serien produceras i samverkan med Peters Dragspelservice och Nygammal Tenor. Programvärd Jan Olsson. Välkommen till decemberprogrammet från Expo-radion. Ja, den här kanalen sänder ju musik på dragspel hela året med ett nytt program till den första i varje månad. Så mycket julmusik blir det inte i det här programmet trots att vi närmar oss jul med stormsteg. Istället ska vi samla ihop CD-skivor som vänliga lyssnare har låtit oss ta del av under året. Den första dragspelsartisten som vi ska lyssna till är Annika Andersson som är bosatt i trakterna kring Varberg. Och den första melodin, det är polkan Kila Slinken komponerad av Nils Fläcke. Det var polkan Kila Slinken med Annika Andersson och förutom Annika på dragspel hörde vi även Anders Larsson dragspel, Thomas Andersson gitarr och Magnus Bolin bas. I sammanhanget ska jag nämna att även 2017 blir det World Accordion Day i Ransäter, den 5 och 6 maj. Då ska nämligen Annika Andersson medverka tillsammans med Johan Sandgren och dessutom är Alf Fågedal och Jo Fredrik Öjamo med. Så boka in den helgen redan nu, det blir en höjdarhelg med scenprogram, buskspel och mycket mycket annat i Ransäter 5 och 6 maj 2017. Nu byter vi skiva. Vi har nämligen fått 2 CD av Annika Andersson. Nu är det förutom Annika och Anders på dragspel Ingmar Ilis fiol, Thomas Andersson gitarr och Magnus Bolin bas. Skivans titel är Gamla Nordsjön, så då styr vi väl ut på den gungande Nordsjön blå. Och sjunger, det gör Christian Börjesson. Gamla Nordsjön som svallar och brusar under vindarnas växlande gång. Sedan urminnes tider oss husar din betagande rytmiska
jag känner hur skeppstet svajar vid din böljas förtrollande smek, medan stimmet av tonglare hilar fram med vårt fartyg i liknande lek. På ditt lånande fält vill jag dröja till du är mig kär, va tyvärr. Alla världens nationer dig plöja, följande din mellan fjärran och när. Hur du kämpar fiskan sin äring, du välvandrar ditt fulla hår. Lika väl du ger sjöfolkets näring, så kan du bädda bland kommandes krav. Men det är skönt när man får lätta ankar och sticka ut på böljorna det blå. När vi passerar Gorkers bankar, från fiskeflottan en hälsning vi får. Var helst en svensk sjöman på jorden vankar, så har han Nordsjön i blodet ändå. Därför hälsar han glatt med ett kraftigt hurra den gångande Nordsjön blå. Men det är skönt när man får lätta ankar och sticka ut på böljorna det blå. När vi passerar Doggers bankar, från fiskeflottan en hälsning vi får. Var helst en svensk sjöman på jorden bankar, har han Nordsjön i blodet ändå. Därför hälsar han glatt med ett kraftigt hurra den gångande Nordsjön blå. Martin Nilssons Nordsjön med Annika Andersson och hennes spelkompisar och sångaren Christian Börjesson. Nu blir det musik i en helt annan genre. Via gitarristen Seppo Ylikoski har jag fått ta del av en CD som heter Senior Akkordeon. Och den gruppen är hemmahörande i Västerås. Det är Karl-Erik Blomdahl och Per-Erik Thunberg på dragspel, Lars Lindström bas, Seppo Ylikoski gitarr och Ulf Johansson trummor. Här kommer What a Difference They Made. Thank you.
Det var Senior Akkordeon från Västerås som svängde så här fint på dragspel, gitarr, bas och trummor. Nu ska vi introducera en ny händelse här i Exporadion. Så passa på att ta fram ett litet papper och en penna. Det är nämligen så att en av våra samarbetspartner som är nygammalt i Norden kommer under hela 2017 i varje program låta ut ett abonnemang på dragspelstidningen Nygammalt i Norden. Det rör sig om 5 nummer på ett år. Ett trevligt initiativ tycker jag från redaktionen för Nygammalt i Norden. Ja, skicka ett mejl med namn och fullständig postadress till dragspelsexpo@gmail.com. Alltså dragspelsexpo@gmail.com. Så deltar du i utlottningen som sker i varje program 2017. Det kommer ju ett program till den första i varje månad. Det går naturligtvis även att skicka vykort. Och då är adressen Exporadion, CO Jan Olsson, Djupadalsgatan 3B som i Bertil, 68830 Storfors. Före den 25 vill vi ha in mejl eller vykort för dragningen till januariprogrammet. Namn och fullständig postadress vill vi ha för att du ska delta i utlottningen. Skicka gärna med en dragspelsrelaterad önskemelodi så kanske vi kan expediera den i något program framöver. Nu kommer Åsa och Lars Arvidsson med Marknadskväll i Husby Fjöl, en schottis komponerad av Lars Arvidsson. Marknadskväll i Husby Fjöl med Åsa och Lars Arvidsson. Det ser ut att bli 2 Åsa på rad här i Musik på dragspel från Exporadion. Nu är det Åsa Sundstedt som har haft vänligheten att förse oss med en CD. Här är det dragspel, fiol och kontrabas, och melodin som jag har valt, den heter Love Smiles och är komponerad av Pietro Frossini. Thank you.
det var Pietro Frossinis tango Love Smiles. Skivans titel är Free for Tango. Och vi hörde Åsa Sundstedt, Anders Jakobsson och Jan Anders Ernlund. Nu ska vi lyssna till Tunnbybälgarna hemmahörande i Bromölla under ledning av Börje Färm, som även är producent för den här skivan. Evert Taubes brudvals kommer nu och här får vi sång också av Anna Uné. Hör fioler och flöjt, klarinett och klaver, vackra flicka, kom låt mig få valsa med dig. Det är sällan man skådar på bröllop och bal så sköna damer som här i vår sång. Men ni är en av de få som är sötast ändå. Ja, den sången min fröken, jag tror mig förstå. Ty den skönsta brunnet i Paris karneval har dock valsat med drömmer dag. Musikanterna spelar en trio i moll. Det är toner som talar till tomtar och troll. Och på ängar och fält kring vårt festliga hus dansar älvor i vårnattens ljus. Jorden klär sig i blommande skrud för vår aningsfullt rådande brud. Låt oss leka och drömma där lyckan är gäst. Ingen vet hur vi träffas där. Hör fioler och flöjt, klarinett och klaver, vackra flicka, kom låt mig få valsa med dig. Det är sällan man skådar på bröllop och bal så sköna damer som här i vår sång. Men ni är en av de få som är sötast ändå. Jag dansar med fröken, jag tror mig förstå. I den skönsta brunnet i Paris karneval har de valsat med drömmar idag. Tunnbybälgarna med sång av Anna Uné var det i brudvals av Evert Taube. Träckspillvariationer med buskväst står det på en norsk CD som vi fick i samband med Kåre Corneliusens 100-årsfirande i sommar. Arnt Haugen har komponerat den här franskinspirerade melodin som heter Rêve de Musette Begin, med reservation för mitt franska uttal. Det jag är säker på är i alla fall att arrangemanget är gjort av Öyvind Knudsen. Thank you.
Kanske att vi ska ha ett par melodier med anknytning till jul, så här i slutet av decemberprogrammet. Vi har fått en CD från Bo Erik Löv i Gävle. 60 år med mina dragspel, med gästrike låtar och lite till heter skivan. Då väljer jag Tomtegumman Ullas hambo, komponerad av Bo Erik Löv. Vi ska strax avsluta programmet, men först påminner jag om utlottningen av en helårsprenumeration på tidningen Nygammalt i Norden. Skicka ett mejl till dragspelsexpo@gmail.com och uppge namn och fullständig postadress, så är du med i dragningen i januariprogrammet. Det går bra med vykort också, och då är adressen Exporadion CO Jan Olsson, Djupadalsgatan 3B som i Bertil, 68830 i Storfors. Trevligt också om vi får med någon önskelåt. Det är absolut inte nödvändigt, men trevligt ändå. Ja, då ska vi avsluta decemberprogrammet med en äldre inspelning. Jag har varit inne i Exporadions grammofonarkiv och där fann jag en 78 från 1937. Den heter Jul ombord och en vals av Johnny Burns. Och Johnny Burns, det är, om jag inte alldeles tar fel, en pseudonym för Johnny Bode. Men här är det Harry Persson som sjunger till Ragnar Sundqvists dragspelsorkester. Tack för den här gången, och vi hörs här i Exporadion varje månad under hela nästa år. Och vi här på radioredaktionen, vi vill också passa på att önska våra trogna lyssnare en riktigt god jul och ett gott nytt år. Det var en julkväll på Atlanten, precis som nu. Och stormen sjöng och tjöt i vanten, precis som nu. Och jag satt här i skansen och sjöng till klaver, och jag sjöng likadant som för er. En jul ombord, vi på mörkblåa vågor gånga. En jul ombord, vi om hemmet och älskade sjunga. En gran har vi med oss och glitter och ljus, i radion hör vi ut i eterns hus. En hälsning från hemmet i kära ord, god jul ombord. Himlen den är full av gyllne stjärnor, det för varje sjöman finnes en. Stjärnorna de är vårt liv lanternor, en fyr
som jämt oss lider hem i radion hör vi ut i eterns hus en hälsning från hemmet i kära ord. God jul ombord. Himlen den är full av gyllne stjärnor. Det för varje sjöman finnes en. Stjärnorna, de är vårt livs lanternor. En fyr som jämt oss leder hem igen. Du har lyssnat till musik på dragspel från Expo-radion i samverkan med Peters dragspelservice och Nygammalt i Norden. Programvärd var Jan Olsson. Nya program finns till den första i varje månad. Besök gärna Dragspelsexpos hemsida www.dragspelsexpo.com. Thank you.